Hello, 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 P-Town, hello, P-Town.se, Fyrkløveren her. Yes. Jeg, Ola Enberg, tillsammans med Thomas Åström och Mattias Jonsson. Tjenare! Tjena! Tjena! Tjena, tjena, tjena. Vi kommer nu att köra vår första podcast, så en typ av, vad ska vi säga, en typ av oskuldskryssning här genom... På AM-bandet. På AM-bandet, precis, i mediebruset. Och vi har väl egentligen inte tänkt snacka om något vidare, någon vidare nyckelgrej, utan vi ska väl liksom börja mest, ja, kolla snacka läget. På lite grann. Kolla läget lite grann, vad som händer just nu och lite vad som händer i Pite. Mm. Och vi skulle kunna börja med att fråga då Thomas Åström här, som är den enda inom fyrklöven just nu som aktivt kan träna då, eftersom vi har lite problem med skador och så. Hur han känner just nu i sitt liv och... Som har köpt hus och lite andra små saker som kanske kan vara intressanta. Ja, stämmer bra. Träna, det går ju faktiskt för mig. Har ju haft lite små problem med knä. Du presterar ju för fan på elitnivå. Ja. Med en kaxighet som en crossfit-atlet i världstoppen. Ja, jag har väl, det är väl kaxigheten som är min svaga punkt i det hela, kan man säga. Men träningen går det bra. Jag lyckas... Persa på och lyckas lyfta tyngre vikter nästan varje vecka faktiskt, konstigt nog. Men jag tränar inte överdrivet mycket ändå. Du kör dina efterstängningspass. Efterstängningspass, stämmer bra. Mycket, mest bara 2-3 övningar brukar jag köra. Men, andra övningar med bara överkropp då oftast. Ja, det kan hända ibland. Ja. Och sen om vi kan flika in här nu för att det blir för långrandigt, så har ju då Thomas... Börja träna en gång i veckan på ÖAK, alltså Öjebyns atletklubb. De just för, precis, och tjejerna håller till. Och därför Thomas, snabbt, utan att bli sned, varför? Varför? Ja, men jag satsar ju för CrossFit SM, eller RCFFC. Var med där och komma ganska högt upp nästa år, det är ju min tanke. Och det som jag saknar är styrkan. Och jag måste ju försöka öka det på något sätt. Och ÖAK är ju klockrent för mig att få dit och träna med de som verkligen kan. Och de som lyfter tungt här i stan. Det finns ju två till killar som lyfter tungt här. Men de kan ju tyvärr inte träna för tillfället. Precis. Och smart. All cred till ÖAK. Och just med styrka så... Jag vet inte. Välkommen in i studion, Arnold Schwarzenegger. Du har ju... haft mycket styrka på tapeten i dina tidigare liksom utspelningar i ditt liv, så att säga. Yes, thank you very much. Thank you very much. You know, my strength was always my symmetry and my posing. I wasn't the strongest guy in the gym and everything like that. So, but I can say I was not the weak guy, but not the strongest guy, but I was the most handsome guy, that for sure. So, I'm gonna give it back to you now, Ola. Great to be here again with a link from the United States. It's amazing. Ja, tack Arnold. Extremt kul för er nu som såg då Arnold hälsa på, så har vi faktiskt kunnat bygga riktigt starka broar med Arnold. Vilket känns jäkligt kul för oss på Fyrklövern och framförallt då tjejerna, alltså våra sambos som har fått väldigt starka band med Arnold. Då kan komma sig, men han accepterar oss fortfarande och han gillar våra tjejer väldigt mycket. Men Tommy, vad ska vi säga mer då? Husköp, mitt i allt. Hur ska vi lösa det här nu med Fyrklövern och eventuellt projekt och din satsning för CrossFit och ja, etc. Du är ju definitivt inte en händig kille. Han har ju fått för lätt igår för Exit. Jag har ju lärt mig av den bästa som sitter bredvid mig här. Han Exit har ju renoverat ett helt hus på typ ett halvår ungefär. Så och då snackar vi verkligen renovering. Då snackar vi inte tapetsera om. Nej, full renovering. Och jag har väl gått in med inställningen att det här kommer lösa sig. Du har tagit att hjälp finns. Jag har sett att hjälp finns. Nej, ja. Jag tror givetvis att det kommer komma hjälpa mig lite grann. Men jag ska försöka göra en hel del själv också. Men tiden kommer ju inte finnas till jättemycket under vårperioden, om man säger så. Men du har stora planer i alla fall. Jag har stora planer. Med både träning och hus. Träning och blogg och hus. Du har en utmaning framför dig i alla fall. Ja, men jag tror det kommer gå bra faktiskt. Jag tror du inte jobbar i Vogga.
Ja, det är sant. Jag har ju ett, ändå ett ja, bra jobb för att kunna. Och du bor ju ganska, kommer ju bo ganska nära jobbet också. Jag kommer bo nära jobbet och träningen, jag kan ju utföra träningen på jobbet också. Precis. Eftersom jag jobbar på ett gym. Så att... lite men det ska bli mycket spännande att få följa Thomas och Hannas, vad ska vi säga, husäventyr kanske man kan säga. Och just liksom att renovera hus och sånt här, så får vi in en ny kille i studion här då som från mammas nya pojke. Kille. Mammas nya kille. Ursäkta. Ursäkta, jävla chef. Jag fick fel här i micken, lite Doyle Lenios X-Factor fel där. Thunder, välkommen in i studion. Tjenare, jävligt spännande att vara här alltså. Och få vara med på första inspelningen och Fyrklöverns podcast alltså. Jag tänkte bara prata om det, jag renoverade ett helt jävla höghus alltså på 2 dagar alltså. Då snackar vi Extreme Makeover Deluxe alltså, satan alltså. Oj, det låter farligt. Ja alltså, vi ska inte gå in djupare på det nu alltså, för att det finns nog viktigare saker att tala om än det alltså, som när jag... har flera gånger berättat om när jag har räddat utrotningshotade djur och andra grejer. Rädda världen flera gånger. Alltså, det säger jag inte för att skryta och så, men... Du har ett bra självförtroende. Du kanske ska kunna bjuda för över lite grann till Thomas. Ja, det är någonting man föds med. Alltså, vissa färdigheter i livet. Och jag känner att alltså, jag är en extrem människa, alltså. Ja, men det är kul, det är kul. Du ska ju kunna lära känna Mattias Jonsson, han är en extrem kille också. Han verkar med oss inom Fyrklöven och kallas faktiskt extrem. Jaha, det låter jävligt extremt. Alltså. Mycket bra kille. Han är väl säkert ingen Thunder, om vi säger så. Det är han definitivt inte. Men vi får tacka för dig, Thunder. Ja, tack så mycket. Ja, Thunder, skön kille. Enormt många muppar vi har lyckats få tag i här i vår första podcast. Men... apropå muppar och hit och dit, jag vet inte, vad ska vi nu liksom kunna gå in på? Fyrklöven, vi kan väl ta lite snabb update allt vad som händer nu för oss. Hur går det för dig? För mig? Programledaren. Jag har ju sett lite hårt lite grann att det inte har gått jättebra för dig. Det har gått bra fram till stik åt helvete. Ja, precis. Det har gått jävligt bra till stik åt helvete. Men i nuläget, nu när vi sitter och spelar in det här så... Jag är inte rullstolsbunden, men jag kan ju i stort sett gå på mina fötter, men då kommer jag spela in podcast istället. Men jag har ju som sagt gjort illa mig väldigt ordentligt i gymmet, men jag blir ju rehabberg framöver då och försöka komma tillbaks i alla fall till att kunna gå då, till att börja med och ta det därifrån. Och liksom hela tiden jobba med positiva sinnesbilder och sånt här, även fast man har... stor ångest och liksom, men det har kunnat vara värre och det finns definitivt värre saker. Alla har ju varit skadade någon gång och det här är nog min största och tyngsta skada hittills i karriären, om man får säga så då. Att kunna gå och då folk kanske undrar vad du har skadat för någonting. Det kan ju vara ryggen eller... Precis, ja det är ju klart. Jag har ju då skadat båda mina fotleder, både inre och yttre ledbandet på båda. Och ja... Kort sagt, ni som har sett mig gå vet ju att jag går och som... Ja, vad heter han? Pizzabude i Dendemary. Arkitekten i Dendemary. Så det är ju inget kul om Matte kastar ner nycklarna på golvet och så ska jag ta upp dem. Men jag lyckas i alla fall. Så får folk ha kul åt mig. Men liksom, jag köper jag. Jag har kul för andra på andras bekostnad. Så. Man får vara stark. Glädjen i skadan. Precis. Eller liksom för att säga som Matte sa, jag låg i soffan nu att... 115 kilo Funny Fat Guy Håkan Juholt. Det är tur du har cementerat förhållande, annars hade det varit kul. Och här är ju, så är det ju. Jag är på botten, men här ska jag uppåt. Tomme, vill du ha någon här? Nej, jag vet inte. Nej, men alltså mycket liksom, nu har det lite blandat här, men vi provar på lite podcast-snack och... vi ska se här vad recensionen säger. Okej, okay, vi får en minut till. Nej, men allt är bra. Det här är riktigt bra i övrigt i livet för oss alla.
Har det blivit någon mer som skulle besöka på dessen? Ja, så vi har ju faktiskt, eftersom nu liksom mycket politiskt och vi funderar på företag och hit och dit och hur vi ska kunna fuska oss till mer pengar och undvika skatter, så har vi faktiskt då som sista gäst bjudit in Lars Leijonborg, som har varit i blåsväder ett par gånger i livet, som vi ska försöka ta lite inspiration av för att få lite pengar i fickan när vi handlar på ICA. Så välkommen Lars, kul att du kunde tack komma. Tack så jättemycket. Jag har faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, rätt stora erfarenheter om att både förskingra pengar och ett och annat, så att säga. Och det är väl något jag kanske inte kommer att dela med mig av i den här sändningen, för att då kanske det inte... Ja, jag har redan sagt för mycket tror jag. Men ja, jag kommer att snacka med grabbar i alla fall och ge dem lite tips om hur man kan sköta ett och annat under bordet och... Och så vidare, sant. Nu är det nog... Lasse, ja. Inte för mycket nu. Kul att, jättekul att du är här, men alltså, säg inte för mycket. Okej, ska vi bryta här eller? Ja, jag tror vi bryter här, Lasse. Ja, jättekul faktiskt. Tredje gästen i Fyrklöverns podcast, Lars Leijonborg då. Och som sagt, jag kanske var lite otydlig, men vi har ju då planer på att köra ett projekt i år också, och vi har även planer på att göra fyrklövern till ett företag. Men eftersom jag har varit mycket nu, väldigt många fartgrupp sista veckorna här, så vi har inte tagit oss över tröskeln så att säga. Men vi... Det var extremt kul. Och ja, och vi har haft superroligt nu i den här podcasten. Tyvärr så... Även idag, i dagsläget, som så många andra gånger förr, så sitter ju även då Mattias Jonsson skadad här. Jäkligt kul att du kan komma in efter alla besök vi har haft. Äntligen får jag ta lite plats. Äntligen får du ta lite plats. Och liksom, om vi nu ska avrunda här, kanske lite tråkigt att avrunda med en skada, men du är ju då skadad igen. Skadad, jag vill ta i. Jag var lite småkrasslig ett tag bara. Inte riktigt känt med pigg. Men nu har jag ju fått äran att föra upp och jobba i fjällvärlden och få lite andas lite frisk fjällluft. Så att... Och du är då placerad i? Ja, Vågatjolm av okay. Alla ställen. Okej, okay. Styvt 30-35 mil från Piteå. 32 mil ungefär. Så ja. Det är spännande. Här är inget, finns inget gym där kan jag säga. Men då kanske för de som är intresserade, hur ser en typisk dag i Vågatjolm ut? Ja, ser ut som så att man går upp vid klockan strax innan 6. Äter frukost. Traskar 400 meter upp till baracken från stugorna. Ja, sen är det bara jobb hela dagen i princip. Lite raster då emellanåt. Lägga lite plattor på golvet. Få lite ont i knäna. Ställ sig upp, skaka lös. Lägga lite mer plattor. Till klockan 7, 8, 9 på kvällen. Sen är det bara hem och lägga sig i stugan. Äta. Mina kollegor förundrar sig hur jag kan äta så otroligt mycket. Men... Ja, det blir inte lika mycket kall när man äter. Och kall. Kalorier. Kilokalorier om vi ska gå in på det, exakt. Om man äter lite hälsosamma grejer än dricka öl och choklad på kvällen. Så. Precis. Då ser, kan det se ut lite man, mer. Kort som helst kan man väl säga att det ser lite halvmörkt ut för dig också. Mörkt. Jag ser väl ett ljus i mörkt att säga. För det är, planen är att börja träna nästa helg igen. Okay. Och försöka bli hälften så bra som Thomas Snedom. Okay. Och det är Thomas Åström. Ja. Ett litet smeknamn. Ja, du. Nu ska vi inte hylla mig. Nu ska ni inte sitta och hylla varandra. Nu har vi redan surrat i styvt 14 minuter. Men vi hoppas att det här kan vara extremt kul. Eller kul i alla fall att få lyssna på för er som pendlar mellan Globen och XXL. Ja, det kan det vara. Vem kan det vara? Kan det vara David? Det blir årets, ja. Eller dagens nöt. Jo, dagens nöt. Men nu har ni redan sagt så. Nej, men vi tänkte så här att vi kör en 10-15 minuter. Och vill man lyssna så, då har man lyssnat ändå fram till nu. Och vill man inte lyssna så, då lyssnar man inte. Då har man slagit av. Precis. Då har man inte tänkt. Precis. Så gärna om ni vill, skriv feedbacks podcast. Och skriva ni vill höra och snacka om. Precis. Det kan vara allt från... sex cementerat förhållande till sexliv. Ja, sexliv ska vi verkligen gå in på. Tomme kommer väl kunna ställa upp som relationsexpert. Det skulle han faktiskt kunna. Nej, men alltså allting. Vi är öppna för förslag.
Ha en trevlig dag, önskar Fyrklövern. Yes. Over and out. Thomas. Peka på Matte. Säg ditt namn. Ja, hej, Thomas. Thomas. Matte, exet. Och Ola. Och alla våra kära gäster. Bye bye. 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 Bye.